Åter välkommen! Denna gång kommer det handla om råfiler och varför det kan se mörkt och platt, kontrastlöst ut jämfört med JPEG-bilder. Tänk så här att du har fotograferat i JPEG tidigare och så börjar du fotografera i RAW-format. Bilderna ser likadana ut på kameraskärmen och du laddar in dem i ditt favoritprogram. Och bilderna ser likadana ut här. CR2 där, ett RAW-format från Canon, och JPEG. Bilderna ser likadana ut här. Men när du klickar på RAW-filen så blir den mörk och platt och kontrastlös i jämförelse med JPEG-bilden som är ljusare och mer färgrik och kontrastrik. Ja, vad är det då som har hänt här? Varför ser den ut så här? Och varför ser den likadan ut som JPEG-bilden från första början men inte sen när jag ska gå in och ändra den? Jo, om vi börjar härifrån så är detta ett sätt för Darktable att ladda de här tumnaglarna, alltså miniatyrbilderna, snabbt. Darktable extraherar den inbäddade JPEG-filen. Alla råfiler har x antal inbäddade JPEG-filer. Och en av dessa kan då extraheras av Darktable. Jag kan ta väck den inställningen. Det tar mer kraft från datorn. Ser här att det laddar lite. Men den ser åtminstone ut så som den ska se ut i mörkrummet. Jaha, men då är frågan varför ser den fortfarande inte ut så här? Jo, detta är ju Canons algoritm för att få fram denna bild. Och Canon har inte delat med sig till Darktable eller någon annan. Och då får helt enkelt programmerarna själva försöka komma fram till hur en sån här bild kan se ut. Och det är då inte bara, det är mycket som har hänt innan vi får se denna bildens. Svart punkt och vit punkt ska sättas, annars ser bilden lite lila-aktig ut. Vitbalansen ska sättas, annars blir den grön. Bilden ska färginterpoleras. Annars ser den ut så här, där man ser röd, grön och blå, de här rutmönsterna som sensorn ser. Och man ska även få kalibrera färgerna. Annars blir färgerna lite annorlunda. Så innan vi får fram denna mörka bild så är det mycket annat som den här råkonverteraren har gjort åt oss. Hur som helst, om vi vill få en bild som ser ut som den här JPEG-bilden så kan man faktiskt bara genom att lägga till en liten tonkurva få någonting som motsvarar JPEG-bilden. Det är väl ändå snarlikt. Frågan är, vill man ha detta som utgångspunkt när man fotograferar i ett RAW-format? Då hade man kanske lika gärna kunnat använda JPEG-bilden och fotograferat i JPEG bara. Eller så hade man kanske kunnat använda Canons egna programvara, Digital Photo Professional. För där ser RAW-filen likadan ut som JPEG-filen. Och det kan inte så konstigt, för Canon har ju sin egen algoritm och Canon känner till hur algoritmen fungerar och kan applicera den på sin RAW-fil också. Om vi tar en annan RAW-konverterare, RAW-therapy, ska se här, så ser vi att här är JPEG-filen och här är CR2-filen. Och de ser likadana ut bägge två här. Och vi klickar. Och den ser ut att motsvara, ska se här, var är vi henne? Jo, där är JPEG-filen och här är RAW-filen. RAW-filen ser lite mer färgrik ut, men annars är den
Annars är de slående. Jaha, är det någonting som har hänt här då jämfört med Darktable? Jo, här finns någonting som heter Automatched Tone Curve, alltså en tonkurva, och vi känner igen formen. Det var väl samma form som, ja, snarlik. Nu ska vi se, nu satte jag den på JPEG-bilden, det var väl fel. Här har vi den. Om vi stänger av denna, då blir det likadant som i Darktable. Så kontentan nu med denna YouTube-video, det är att råfilerna är inte färdiga, utan råfilerna måste tolkas av programvaran. Och det är många steg som händer innan man får fram en bild. Och att råfilen, eller den här visningsbilden, inte motsvarar JPEG-bilden alltid, beror på att man kanske saknar just en sån här tonkurva. Och det är samma sak om man använder Lightroom eller Capture One. Även där måste man ha någon form av profil för sin kameramodell. Så, jag hoppas att det har blivit lite mer, att man får lite mer förståelse för den här, hur det fungerar med råfilerna och versus JPEG-bilderna. Och varför den ena ser lite mörkare ut än den andra. För JPEG-bilderna har alltid den här tonkurvan pålagt. På gott och ont. Jag tackar så mycket och hälsar välkommen åter